Ja, nu ska vi gå ut och gå ner till Harriet med hunden. Harriet ska gå hem till sig om det här hälsar på. Det har varit jätteroligt, men nu ska vi gå ner. Jag gör ett litet experiment. Nu är jag bara med min actionkamera utan mikrofoner. Bara den mikrofon som finns i själva kameran. Jag har inte ens någon selfie-pinne, så jag håller, vad heter det, kameran i handen. Ska se hur det fungerar. Ska ta lite bilder på vägen ner och sen åka hem i bussen. Det är mer ett experiment. Va? Just nu är ljuset bra. Hyfsat, vi står under lampa, va? Men det blir sämre sen. Som sagt, jag håller vad heter mobilen? Nej, jag håller kameran i handen och ingen extra mikrofon. Va? Så att det blir mikrofonen från ljudet från mikrofonen i kameran. Vi pratade lite grann om statusen för busschaufförer. Man tänker höja statusen för busschaufförer. Ja, tänker de gör det. Ja, ja, de gör det, ja. Okej. Genom att göra utbildningen mer omfattande. Mer avancerad. Mer avancerad, ja, precis. Ja. Här har vi korsningen mellan Nynäsvägen och Eskilsvägen. Syn, jag ser en buss. Ja, hur komplicerat. Nej, får en annan syn när de ser en buss, va? För det är mer komplext. Det är inte så bara att tuta och köra. Va? Höger, vänster, fram och backa. Man skulle lära sig bussen. Man måste ju lära sig bussen och kunna reparera den också. Delvis. Vi vet allting. Så är det, så är det. Nu går vi över gatan här. Och det är ganska mörkt, va? Men nu får ni leva. Men det är grönt här nu, så nu får ni stanna. Så är det. Det är bra det. En bil som kommer här och ville svänga. Fick han inte göra. Här har vi typiskt bussar. Nej, det är inte bara att köra buss. Man ska kunna hantera bussen också. Svart gubbe och vänta på grön gubbe. Det är grön gubbe snart då kanske. Jag tror det här. Undrar hur det blir. Jag måste ju tänka på det. Nu är det grön. Nu är det grön gubbe. Måste sträcka ut armen och jag själv kommer med. Så är det, så är det. Måste tänka också att mikrofonen finns på, så här, på framsidan utav där linsen finns. Jag kan inte prata när jag kameran riktar åt andra hållet. Vi väntar på att hunden ska kissa. Eller bajsa eller både och, vad vet jag. Här kommer Harry med hunden. Vad sa man? Här kommer pappa med båten. Här kommer Harry med hunden. Ska vi gå ner till Burger King och äta en kvällshamburgare? Vill du inte ha en kvällshamburgare? Burger King? Om ni mät, om ni... Då var det för lampor förstås. Såg ni att han hade shorts på sig? Jag har frusit trots att jag har ordentligt påklädd. Alltså. Han hade shorts. Haninge centrum med restaurangen, tror jag heter Haninge terrassen faktiskt. Den lilla terrassen där man kan sitta i solskenet och ta ett öl och äta en plankstek, men inte kanske ikväll. Inte så många som sitter och dricker öl och äter plankstek. Här har vi en thai-restaurang som är väldigt populär faktiskt. Jag har aldrig ätit här själv. Men den där var väldigt populär. Den får väldigt goda recensioner. Jag tycker det ser lite sådär off ut, va? Men den är säkert alldeles utmärkt. Va? Det är bara att jag har inte varit där. Ska vi in här och ta en öl på restaurangen här inne? Eller ska vi sjunga karaoke? Eller ska vi äta en plankstek? De har säkert plankstek ikväll. Vill du inte äta där? Det är många som äter där. Nej, jag äter mycket mest öl där, tror jag. Ja. Vad äter plankstek? Nej, jag skulle bara göra en kul grej, men det funkar inte riktigt. Jag tänkte ställa från mig kameran, men gick inte. Varför låt? Har hunden inte bajsat? Men vi går ju ut för den ska bajsa. Ja. Hon brukar ha sina favoritställen på bajset. Okej, vi gör så. Undrar varför den stannar där? På den där som stannade när vi gick förbi parkeringsplatsen. Den stannar här nere. Kanske väntar på någon. Eller undrar varför jag filmar. Ja, så. Här är någon som slänger skräp. De bara står där. Mycket bilar som bara står. Va? Där står jag här, varför?
Kanske vi gör ingen vidare. Ja, det är så. Ja, det är så. Kan man fråga? Det kan man fråga sig. Varför står han där bara och inte kör? Kan man fundera över? Ja, det är mycket märkligt. Mycket märkligt här i världen. Mycket förstår inte jag. Ser du? Här har vi fler bilar som står och väntar. Dels har vi en taxi som står här och väntar. Och sen den andra. Och sen här nere har vi... Jag vet inte om man... Har vi ytterligare en bil som står och väntar. De bara står där. Det är fjärde bilen som bara står parkerad här precis i området. Ja, nu kommer vi till ett parti där det är lite mer upplyst faktiskt. Lite bättre belysning här på Runstensvägen tror jag det heter. Där är jag ser, ni kanske ser hajet där och hundarna, vad vet jag, vad vet jag. Jag tänkte på den här bilen, det kan bara vara ren tillfällighet. Oj, nu kommer någon gå ner så. Det kan vara ren tillfällighet att bilarna står parkerade. Jag menar, de kan ju vänta på någon till exempel. Så, taxi så står det ju inte någonting konstigt. Den står ju ofta och väntar på passagerare. Och det kan vara någon annan som också skulle vänta på någon. Ska inte överdriva, allting är inte konstigt. Det var konstigt, det var tre bilar liksom. Ja, fyra bilar var det. Fyra bilar var det som var stor då. Ja, men bilen så stod vid avfalls, vet du, Ja, det stod en. Vad kallas för det? Det kallas för förpackningsåterlämningen. Det bara stod där. Eller var inte där för att slänga papper och skräp och sånt, utan bara stod där. Nej, han stod vid vägen också. Ja, och den stod vid vägen. Det var konstigt. Bara stod inte så, man liksom inte... Står inte en korsning bara och väntar. Ja, ah, jag vet inte. Jag vet inte allt. Det är tur det kanske. Här är bättre ljus faktiskt här. Snart ska jag ta bussen. Bussen hem. Pågår någonting eller? Är det bara allmän nosning? Jag tror hon kommer bajsa när vi går in där. Det är hennes. Antingen bajsa hon här eller när vi går in där. Ja, ah, okej. Okay. Och Meja är med sig där att hon vill gärna vara på samma ställen och bajsa. Okay. Hon är som Fanny va? Ja. Där går nog en buss jag skulle åka. Nej, ej trafik va? Den har ingen glädje av. Undrar vilket som hörs när jag pratar nu va? Jag har ju alltså mikrofonen åt andra hållet. Den riktar sig här, samma riktning som jag står och pratar. Jag har den framför mig alltså. Det borde inte höras speciellt bra. Men eftersom jag pratar bakom kameran, inte framför kameran. Det är en av de få saker jag tycker är lite negativt med den här kameran är att den inte har mikrofoner på alla håll och kanter. Både bakåt och framåt. Har den gjort ifrån sig? Nej, det är därför jag måste gå här. Då brukar hon göra här. Det är det. Måste gå den vanliga vägen. Det är kallt nu. Vad sa du? Nej, det är inte speciellt kallt. Jag håller ju kameran så sen med bara händer. Ja, här har vi bättre ljus. Märks va? Där är vi, står och väntar på att den ska göra sitt. Kommer någon bakom oss, gör inte det? Har ni inte bajsat den? Ja, då har ju hunden alltså inte gjort det den ska göra va? Och jag har gått hela vägen hemifrån mig. Och... Det gör ju så här att nu skiljs vi åt här, tog gå en sväng till med hunden då för att se till att den gör det. Så gärna måste hon gå ut en gång till ikväll, det vill hon undvika att göra. Jag och min andra sidan, jag tänkte åka hem nu va? Så jag går ner här och tar bussen. Så vi kan ni följa med mig då va? Eller ska ni följa med henne? Nej, det går ju inte, jag har ju kameran. Vi går upp här. Vi ses här, vi hör av varandra sen ikväll då va? Ja, vi gör det. Berätta att vi kommit hem och så, du har kommit hem med dina hundar, jag har kommit hem med min kamera. Ja. Ses vi, ha det bra. Ha det bra. Idag. 6 minuter till bussen kommer. Det är buss 83 norr från Farsta strand. Ja, så har vi hittat ett ställe att ställa kameran på. Det står faktiskt på en sån här, vad heter det, vad kallas det? För när man kopplar in bilar när man parkerar dem. Och där man också kan ladda. Det är en laddstolpe i princip här. Och de har sån, man måste snegla sig om bussen kommer. Då bussen ska komma några minuter. Det är buss 830 från Farsta strand. Vi skildes här då Harriet och jag va? Och skälet var detta då att Harriet var tvungen att ta en sväng extra med hundarna för de hade inte gjort det de skulle, framförallt inte med. Man måste kolla, jag kanske kan se, nej, jag ser inte bussen om den kommer här i kameran. Så att det skildes vi, hon fortsatte ta en extra sväng och jag åker då hem va? För att jag tycker jag har fått mitt, jag har en del att göra när jag kommer hem också, bland annat redigerar just den här filmen.
Det är sneglar bakåt och det kommer någon buss. Så jag filmat då det här med kameran helt handhållen då, utan någon form av stativ eller selfiepinne och utan någon speciell mikrofon. Kameran har ju då mikrofonen på framsidan vad jag kan förstå, men inte på baksidan då. Så man måste tänka på det när jag pratar, och antingen pratar extremt högt och jag har kameran framför mig då och riktar framåt. Jag pratar väldigt högt då så att det hörs, eller har kameran riktad emot mig som jag har nu. Ja, det kommer ingen buss ur. Nej, det är lätt stirrigt det här då. Man liksom står så här och kollar. Då. Kommer det buss? Kommer det inte buss? Kommer det buss? Kommer det inte buss? Nej, men det kan vara bra att testa det här då om man då behöver filma någon gång. Där man så att säga inte kan ha med sig alla prylarna. Och vi kan säga det att det är viktigt att den bästa kameran är den man har med sig. Den sämsta kameran är den som ligger kvar i byrålådan. Och i det här fallet så tänkte jag att det kan vara bra att försöka se och testa och filma utan att ha med sig stativ. Sen är det också för att ibland kan det vara då så att man helt enkelt inte vill filma med stativ. Det syns för mycket. Den här kameran är ju så liten som man kan hålla den i handen, så säger jag då. Och då döljs den på något sätt då. Nu kör jag med bägge skärmarna, både fram- och bakskärmen då, så syns displayen då. Men man kan ju göra så att man bara kör med den display som man använder. Då ser man inte folk att det lyser på andra sidan. Nu gör de ju det för sig. Kan de ju se det. Undrar vad de här bilarna skulle göra, de som bara stod där. Rent tillfälligt kanske, vad vet jag. Eller är det så att de gjorde någonting väldigt konkret och aktivt? Ja, jag vet inte. Så kan det vara. Nej, men vi går väl bort nu. Vi har ju pratat klart om det här då. Vi går bort och kollar om det kommer någon buss då. Så åker vi hem då, så ska vi redigera film. Men det är förstås vi har gjort den. Det ser det här, eller hur? Här blir i alla fall bilden är bra. Det ser att ljuset duger. Jag filmade först också från andra hållet. Och det är två stycken laddstolp på mig. Ja, det kommer buss. Hej! Här kommer buss. En säte faktiskt. Det står en alldeles stabil då. Det funkar alltså utmärken. Alla ser den här bussen lutar då. Så kommer bilden att luta. Och det kommer att ställa in sig. Efter horisonten va. Bragevägen, ja. Känner igen. Jag har varit ihop med mig efter tidigare. Känner igen Bragevägen. Jag tror inte jag filmar någon annan. Det är ganska många som är ganska... Få från bussen så här dags då, ganska lugnt och skönt. Sitter på de här platserna som är avsedda för folk som reser med barnvagn och sånt. Följ med det, om det inte finns någon barnvagn då. Där man kan sträcka ut mera, 2,5 meter och sånt där. Så man kan disponera med för sina ben. Jag gillar att sitta här. Annars, om det kommer en barnvagn så då får man liksom flytta på sig. Men... Det gör det ju sällan, framförallt sedan sen på kvällen. Men varvaren som fanns med har ju lämnat bussen också. Nu är framme vid Bragevägen. Det är någon som ska gå här, vad jag förstår. Det är bara tryggt för det va. Jag ska ha på nästa hållplats då som är i Haninge centrum. Vad är klockan? Vi är strax före 8 kan jag tänka mig. Det har jag ingen aning om. Ja. Det är bara gasa på så ska vi ha på nästa så vi kan trycka på knappen. Det här fortsätter. Nästa hållplats är ju faktiskt handelsstation. Det är inget problem med det. Där kan jag stiga av också och gå upp för trappan. Det skulle jag göra. Det vill jag inte. Nej, knappen fungerar inte. Det är det. Haninge centrum. Ja, det fungerar. Knappen här fungerar det bättre. Utgången. Nu är vi framme vid Haninge centrum. Ja, då är vi framme vid Haninge centrum. Då är det bara att ge sig iväg hem. Kul att kunna hänga med och hålla med sällskap på resan, eller promenaden ner till Harriet med hennes hundar och sen bussresan hem. Ha det så bra, vi syns en annan gång. Hej då!